Mattias Larsson heter jag. Jag jobbar på Atea idag och jobbat där i 2 år lite drygt som IT-arkitekt och strategisk rådgivare. Jag är ute och hjälper kommuner och friskolor, ute och håller seminarier också runt omkring det här ämnet. Och har en bakgrund på Skolverket. Så att jag har jobbat med digitala nationella proven kan man säga sedan 2017 och kanske till och med innan dess. Och frågor som dyker upp runt omkring när vi pratar om hur ska det här sättas upp och behöver finnas på plats. En del som undrar varför måste det vara så komplicerat? När jag loggar in på min bank till exempel, då vet ju banken vem jag är, så att jag tar upp mitt mobila bank-ID och ser in det ganska fort. Varför kunde det inte bli lika enkelt när det gäller de digitala nationella proven? Varför måste man prata om provisionering och andra sådana där saker? Och det finns ju en förklaring till det som jag tänkte att jag kunde dra lite kort bara, så att ni är inne på varför blev det som det blev. Det förklarar också varför grejerna behövs. Och det börjar ju i det här läget att Skolverket, när vi började med det här, insåg att vi har inga register på elever och lärare i Sverige. Vi vet inte i den här kommunen eller ens i den här skolan vem som är elev eller vem som är lärare, vem som går i vilken klass, vem som är lärare till vilken elev och så vidare. När det gäller huvudmän och när det gäller kontaktpersoner där som har varit i chatten som ni ser och det som är kopplat där, där hade vi bra koll. Och när det gäller rektorer hade vi hyfsat bra kontroll också. Jag tror det är bättre kontroll idag. Men när det gäller lärare och elever, vi visste inte. Och vi funderar på, ska vi sätta upp nationella register då som finns i andra länder? Och kom fram till att det har vi nog varken tid eller pengar till. För det här är ju en materia som rör sig väldigt snabbt. Lärare jobbar på olika skolor, elever börjar och slutar, byter skola och flyttar och så vidare. Så att vi kom fram till att vi kan inte bygga en inloggningslösning som man kanske är van vid när man jobbar med olika typer av tjänster där man har ett medlemsregister i bakgrunden, utan vi behöver bygga med andra mekanismer. Och det som vi landade i, det är till exempel att vi behöver överföra användaruppgifter från huvudmännen in till Skolverket och provtjänsten. Så det behöver vi ha en lösning för, så att vi vet hur ni är organiserade ute hos er. Och sedan behöver man då logga in, men vi insåg då att man loggar inte in i provplattformen utan man loggar in i huvudmannens lokala tekniska miljö istället. Det är där som man har användarkataloger och det är där som man har teknik så att man på ett säkert sätt kan identifiera att Nisse är Nisse och Nisse är elev och så vidare. Och att han har en lärare också som kommer att vara med på provet. Så att det har två komponenter där. Det är inloggningsteknik behövde vi och en provisioneringsteknik behövde vi. Och sen behövde vi ett användar-ID också när man ska logga in. Och där var det en del diskussioner där vi ganska tidigt i processen kom fram till att vi försöker att uppgiftsminimera så mycket som möjligt. Det här kommer vara data som handlar om barn. Så att vi vill inte skicka uppgifter i onödan. Och det var där som användaridentifieraren EPPN blev aktuell, som man ska sätta upp på ett sådant sätt så att man ska inte kunna lista ut personen bakom EPPN när man tittar på den. Det var det som var själva tanken från början och det är det som finns i rekommendationerna när man lagrar det också. Så att vi har egentligen tre komponenter här som vi behöver ha. Det är en inloggning, det är en provisionering, det är ett EPPN. Och det som har kommit också efterhand är att skolpersonal behöver logga in med e-legitimation. Så där har vi hela pusslet. För det är ett pussel med många olika delar som behöver fungera ihop. Och i möjligaste mån, som vi har varit inne på tidigare också i det här, så ska vi få de här att utgå ifrån det man har. Och dessutom vill vi ju att det man sätter upp vad gäller de här sakerna så lite som möjligt bara ska användas för digitala nationella prov, utan alla vi som jobbar med det här, jag tror både från Skolverkets sida och Skolfederations sida och även från oss leverantörer som är ute och jobbar, om ni ska ha råd med det här, om det här ska bli en bra första steg in i er digitaliseringsresa så behöver ni lyfta blicken. Och det är så som ni behöver tänka när ni investera i de här sakerna. Hur kan jag göra det här så smärtfritt som möjligt? Men hur kan jag använda det här nu för en fortsatt digital resa som jag nu tar de första stegen inom? Eller ni kanske till och med är på god väg och
inom en digital resa och behöver komplettera med några få saker. Fördelen som jag har efter att ha börjat som konsult är att jag kan ju börja prata om leverantörer och produkter och sådana där saker. För det får man ju inte göra när man jobbar på myndighet. Och sen kommer jag nämna lite sådana saker under min presentation och jag kan nämna på en gång nu om Richard och de andra blir nervösa att det här är mina egna åsikter. Det här är inte någonting som på något sätt kommer från Skolverket eller någon annan myndighet eller ens från Skolfederationen, utan det här är mina egna slutsatser utifrån att ha jobbat nära leverantörer, nära kommuner och nära friskolor. Så att när jag nämner saker och ting som jag upplever är sånt som fungerar så är det mina egna slutsatser och ingen annans, bara så jag gjort det klart. Ja. Är det någonting mer som vi behöver se? Det har sagts ganska mycket i de tidigare presentationerna. Det som inte har sagts så mycket, det är väl också att när man är myndighet så all information som skickas till myndigheten blir en inkommen handling. Det kan vara bra att känna till att här har vi saker och ting som rör personuppgifter som byter ansvar när vi håller på och sätter upp det här. Så att det här är ju på sätt och vis en teknisk utmaning, men mycket handlar också om vem ansvarar för vad och i vilket läge övergår ansvaret från den ena till den andra. Det här är saker som ni kommer att behöva jobba med, enligt min erfarenhet, när tekniken är uppsatt. För min erfarenhet när jag har jobbat i projekt på olika sätt, det är att när man jobbar med till exempel tekniken som brukar vara det första steget, så ser man fram till ett krön där tekniken finns på plats. Men man har svårt att se vad händer efter när inloggningstekniken och provisioneringstekniken och EPPN-tekniken och e-legitimationstekniken finns på plats. Vilka arbetsuppgifter kommer jag då att stöta på? Och det är ganska svårt att se när man startar igång det här, för det är mycket teknik i början. Och så mycket kan jag berätta så här långt att det som finns på andra sidan krönet handlar ganska mycket om informationshanteringen. Alltså vilka data sitter ni med i era skolregister och hur har ni organiserat er skola? För att det här är data som ska över till Skolverket och användas i ett nytt sammanhang som är provet. Och då kan det vara så att era data som ni sitter med just nu fungerar alldeles utmärkt för att bedriva skola, att ansöka om skolpeng och sådana saker. Men när det kommer över till ett nytt sammanhang, ett provsammanhang, då kan det innebära att ni behöver se över hur ni har kopplat till exempel elever och lärare i olika sammanhang. Så det som finns på andra sidan krönet är en hel del informationshantering, är mitt tips. Och det som ni dessutom behöver jobba med där är digital kompetens och support, för de två hänger ihop också. Som Åsa nämnde, när eleven sitter och ska visa sina ämneskunskaper så kan det ju hända saker. Den känner sig osäker på hur den ska göra saker och ting eller grejer som inte funkar. Den första som den vänder sig till är ju alltid läraren. Och så är det oavsett om det är en liten skola eller stor skola, om det är en friskola eller en kommunal skola. Och det kommer ni att behöva jobba med när ni har fått tekniken på plats. Så mitt tips är att försöka att få tekniken på plats så fort som möjligt, så att ni kan ägna er åt de sakerna som är lite mer komplicerade av ett litet annat slag. Många som jag pratar med försöker att sikta på att ha det klart till våren nästa år, för att de kanske har kört en annan provplattform tidigare, från Dugge eller DigiExam eller Exam.net eller någon, och vet att det tar ganska lång tid innan alla lärare är insatta i de handgrepp som behövs. Och erfarenheten från en försöksskola som jag har hjälpt, som presenterar sig på Skolverkets heldag, det är att vara med på utbildningen, webbutbildningarna som kommer att erbjudas från Skolverket. Lägg tid på det. Jag tror verkligen att det är mödan värt att alla som kommer att jobba med att stödja provtillfällena går de här utbildningarna, så att de blir bekväma med var man hittar saker och ting och hur man utför saker och ting. Att stöta på de här sakerna första dagen på provdagen, då är det
det kommer bli väldigt stressigt, så lägg tid på det också. Så, lite kort om de där sakerna. Så att anledningen till att det ser ut som det gör finns det historiska skäl till och hur vi fungerar som nation. Men det innebär ju också att alla som sätter igång och jobbar med de här frågorna kommer att ha väldigt olika förutsättningar. En del har hållit på väldigt länge med de här frågorna, en del är väldigt nya inom dem. Vissa har en ganska ordentligt tilltagen IT-kompetens i sin organisation, medan andra har det kanske inte alls. Så hur ska man tänka då? Och vad behöver man? Så att om vi hoppar till nästa bild så kan vi börja kika på det. Och bli Är lite det mer konkreta. Vad behöver man sätta upp? Skolfederationen är ju en federation som fungerar idag. Och den enda federationen som finns för grundskola, gymnasium och vux, som också är ansluten till Fidus. Det pratar sig om att fler ska ansluta. Hur det kommer att gå och när det kommer att hända, det vet jag faktiskt inte. Det är en process i sig. Skolfederationen är det som finns. Det som ligger runt hörnet, det är ju EduID som en variant. Den har jag inte sett och vet väldigt lite om. Och vad jag förstår så kommer den i december och möjligheten att beställa det där då. Men om vi utgår från det som finns idag och det som vi vet fungerar så har vi Skolfederation som är en federation. I och med att Skolverket inte har uppgifter om lärare och elever så behöver vi en federation för att bygga tillit mellan Skolverket och er som organisation. Ni måste kunna lita på varandra för att kunna skicka över uppgifterna från er till Skolverket. Och ni behöver dessutom vara säkra på att det är just det Skolverket som ni skickar till. Och de mekanismerna står ju Skolfederationen för. Just det nätverket och den nationella infrastrukturen. När man är ansluten till Skolfederationen så öppnas det upp möjligheter för er och Skolverket att lita på varandra och utbyta data. Det man dessutom får med Skolfederationen, det är ju, om man tittar i ett vidare perspektiv, det är att det här att komma ihåg användar-id och lösenord till alla möjliga olika digitala läromedel eller vad man nu har, försvinner ju om alla tillhör Skolfederationen och man kan utbyta data på det sättet. Så att det är en god investering, tycker jag, att vara med i en federation och framförallt Skolfederationen som finns. Så är ni inte medlemmar där, ansök om medlemskap. Användar-ID pratade vi om. Den behöver man också ta fram, ett EPPN. Den där är någonting som jag tycker att om ni inte redan har en lösning på plats, beställ det av en leverantör. För att det är någonting, det är lite trickigt rent tekniskt att få till det där så att det funkar rätt bra. Och det ligger väldigt nära också inloggning och provisionering. Så om ni ändå kommer att beställa en tjänst för inloggning och provisionering, passa på och lägg till också som en del i den beställningen att ni vill ha ett EPPN som fungerar på det sätt som provplattformen kräver och behöver. Så att vad det egentligen handlar om när man sätter upp det där, det är ju ett sätt som man kan göra, det är att läsa på all information som finns på Skolverket och på andra sätt och sätta sig in i minsta detalj på hur det här ska fungera. Och det kan man göra om man har tid och om man har det intresset. Men jag tror att de allra flesta funderar på vilka tjänster behöver jag beställa? Och hur kommer jag fram till vad behöver jag beställa utifrån det jag har? Och hur kan jag göra det här med en beställning? Kan jag vända mig till en person så att jag får allting? Jag tror att EPPN är en sån här grej som det har varit väldigt mycket frågor runt omkring det. Men när man väl sätter igång och praktiskt börjar jobba med det så ser man att fastän det där det tillför varken till eller från för min verksamhet. Så det här vill jag beställa av någon istället. Det är min slutsats. Överföring av elev- och skolpersonaluppgifter till provplattformen, det som kallas för provisionering, är också en sån här typisk sak som man inte sätter upp själv utan det beställer man också från en leverantör. Och där finns det lite olika varianter som jag kommer att komma in på om en liten stund. Sen kommer ju till det här med inloggning. Och då är det en sak som är bra att känna till. Det är att inloggning för elever inte alls fungerar på samma sätt som inloggning för skolpersonal. Och det är på flera olika nivåer som inte de stämmer överens. Men en del som tror att sätter jag upp och får det funka för elever så kommer det funka för skolpersonal också. Men så är det tyvärr inte. Just inloggning med för skolpersonal med legitimation ställer till det en hel del.
Framförallt så drar det en del kostnader som ni kommer att stöta på. Sen har du det här med nedlåsning av datorer och det ser jag att det snurrar ganska mycket om det i chatten här. Vi kan väl ta det sen. Vad är det som funkar och vad är det som inte funkar? Och hur är det med Chromebooks och hur är det med PC och iPad och Safex browser? Men jag låter det rulla lite i chatten just nedlåsning av datorer så kan vi kika på de andra sakerna tills vidare. Men om ni ser här, det är ungefär de här sex sakerna som ni behöver sätta upp och det som kommer att eventuellt kosta. Så att när ni sätter upp en budget för de här sakerna så behöver ni ta med de här sex punkterna åtminstone i er budget. Och om ni vill veta vad kommer det kosta ungefär så tycker jag att ni kollar på vägledningen som SKR Inera skrev för ett tag sedan. Där de ger olika prisindikatorer på vad det här landar på. Att komma undan helt gratis om man inte har någonting, det är nog uteslutet. Utan det kommer att kosta och det kommer att kosta lite olika beroende på vad ni har på plats och vad ni behöver. Så att ni kommer att landa i en hel del arbete som handlar om det finansiella, som handlar om beslut och alternativ som ni har att välja mellan. Det här är ingenting som kommer att sättas upp automatiskt eller som kommer att lösa sig av sig själv, utan det kommer att ta lite tid och det kommer att vara lite krångligt att hitta pengar, att beställa saker, att beställa rätt saker. Så om ni inte har satt igång så är det hög tid nu att verkligen göra det. Att skruva in sakerna och få dem att funka, det går ganska fort när man väl har bestämt sig. Men innan man har bestämt sig i den resan, den tar tyvärr ganska lång tid. Jag kan se hur jag har agerat som projektledare när det gäller just nedlåsning av datorer i projekten. Och just nu så har vi sett till att programvaran, och då pratar vi PC, Mac, iPad, att Safexam Browser, senaste versionen, är paketerad och finns för distribution ut till de här digitala enheterna. Och sen har vi pausat fortsatt arbete. Vi väntar på att det kommer mer information på Skolverket. För vi ser att det kommer lösningar efterhand här och vi behöver lägga tid på saker och ting som är hyfsat klara. Och just nedlåsning av datorer, man kommer till paketering och distribution av programvara, men konfigurationen, den får vi nog vänta med tills det kommer mer information om den. Jag tror också att eftersom alla har olika inloggningstekniker och olika tjänsteleverantörer till det här så kommer man att behöva pilla lite på inställningarna när de väl är klara också så att rätt nätverkstrafik är upplåst utifrån vilken leverantör man har av de här olika tjänsterna. Men vi i mina projekt har valt att vi pausar lite grann tills vi kan gå helt och hållet i mål. Och det är lite grann så i de här projekten att man kommer en bit på vägen och så kommer det mer information och så får man köra vidare. Förutsättningarna idag däremot tycker jag är väldigt goda för att driva ett projekt framåt i hyfsat bra takt och fart. Framförallt nu när möjligheten att verifieringstesta produktionering har kommit ut. Det har verkligen öppnat upp för ett annan del i projekten som annars också varit lite pausade. Så att det ser bra ut på det sättet. Sen får vi se vad det hela landar i. Jag hoppas att Skolverket tillsammans med sina underleverantörer hittar på en alldeles lysande lösning som underlättar för alla. Framförallt de som har Chromebooks. Nu kom vi in på det lite med Microsoft och Google, IDP och så vidare. Så att ska vi köra på? Ska vi köra vidare? Inloggning för elever, vad kan vi säga om den då? Ja, det är ganska enkelt. Google och Microsoft fungerar alldeles utmärkt om man ska logga in elever. Det har vi satt upp på flera ställen. Där har man fullgott stöd i Google och Microsofts IDP-er. Det fungerar även om man ska logga in i Beda med de där två. Men de funkar inte för skolpersonal. Så, då var det sagt. Så att om ni hade förhoppningar på att ni kan använda Google och Microsofts IDP out of the box för att sätta upp inloggning för skolpersonal så är det bara att säga nej, det funkar inte. Ni behöver antingen köpa in en annan IDP eller komplettera den på något sätt. Det ni behöver göra för inloggning av elever,
Det är att ni behöver sätta upp det tekniskt så att det finns på plats. Om ni inte har någon inloggning till någon annan tjänst inom Skolfederationen eller om ni använder för inloggning i någon annan, till någon annan typ av tjänst, så behöver ni sätta upp det här och ta hjälp av en leverantör. För att man behöver ange vilken information som man ska skicka vid själva inloggningstillfället. Och när det gäller provplattformen så är det EPPN som ska skickas över. Men det finns bra guider. Det finns en guide på Skolfederationen till exempel. Den får ni, kan ni gärna ta till er. Den är lite outdated kan man väl säga. Men för det får jag väl säga också att den är lite outdated. Man får ta lite den hjälp som finns. Men det kan vara lite komplicerat om man inte har gjort det här tidigare. Så att det första man bör göra innan man sätter igång med sitt tekniska projekt är givetvis att se om sitt hus. Vilka leverantörer har jag avtal med? Man kan hjälpa mig med installationen. Men kanske viktigare, när installationen är klar, som kan hjälpa mig med support. Har jag de avtal som jag behöver och den hjälp jag behöver för att ta det här hela vägen? Det är någonting som ni behöver kanske starta med om ni inte redan har gjort det, en avtalsöversyn. Så att ni har det bra på fötterna, både att få det på plats och sedan när det är upp och snurrar och det slutar fungera eller ni har frågor eller förändringar, att ni även har hjälp i efterhand. Så att kolla över era supportavtal verkligen. Och framförallt om ni har en liten miljö. Att ni har någon ni kan ringa till när det inte funkar. För det finns inget värre än man sitter där och det är bara kört. Man kommer inte vidare. Ska vi kolla vidare? Inloggen för skolpersonal, hur ska man göra där då? Ja, det finns ju lite olika vägar framåt. Men till att börja med, Google och Microsofts lösningar fungerar alltså inte utan någon typ av tillägg. Och alla tillägg som jag har sett kostar pengar. Det finns ingen gratis tillägg som man kan lägga till Google eller Microsoft-lösningar för att det ska funka. Det finns säkert om man söker väldigt, väldigt noga på svartlistade webbsidor. Men nu pratar vi alltså om sånt som även går att få support på. Och då finns det ingen gratis väg framåt, utan ni behöver ta kontakt med era leverantörer om ni har sådana redan idag och kolla lite grann hur kan ni komplettera er Microsoft eller Google-miljö om ni inte redan har gjort det. Är man en kommun så vänder man sig till Adda och deras programvaror och molntjänster, ramavtal och beställer den vägen. Som väldigt många gör. Är man en friskola eller en idéburen skola eller en privatskola på ett eller annat sätt så är det inte alls säkert att man har tillgång till Adda. Men mitt tips där, som jag ger till andra friskolor, det är att du har ju ändå kontaktuppgifterna till leverantören om du går in på Adda och kollar. Så att ett tips till dig som är friskola och behöver beställa, gå in och kolla vilka leverantörer som finns på Adda-ramavtalet. Det finns även kontaktuppgifter. Ring till dem och kolla hur de kan hjälpa er. Så att där har ni kontaktuppgifter om ni känner att ni är helt ställda. Var vänder jag mig? Vilken är min första kontakt? Så det är ett tips för er. E-legitimationen som kommer att behövas för skolpersonal, den behöver vara godkänd av DIGG. Och vad kan vi säga om det? BankID, det är väldigt många som har BankID idag. Och antingen att man har det för eget bruk i organisationen eller att man erbjuder det för inloggning för vårdnadshavare till exempel. Så väldigt många sitter med BankID-lösning eller Freja-lösning idag. Och det första man tänker på det är väl att det funkar ju idag. Varför funkar det inte för BankID? Men det är som det är. Och det ni behöver göra då, det är ju det här tillägget till Google och Microsoft som gör att eran e-legitimationslösning fungerar även ihop med provplattformen. Man kan välja mellan olika. Det finns BankID, det finns Freja eID Plus som är då privata e-legitimationslösningar och sedan har man Freja organisations-ID och SITS som är e-legitimationslösningar som är för i tjänsten. Hur det går att ansluta SITS till provplattformen får jag lite olika besked om hur bra eller dåligt det fungerar. Och där händer ju ganska mycket också.
Så att mitt tips är att om ni funderar över en sitslösning för inloggning, så ta kontakt med andra organisationer som arbetar med den. Ta kontakt med Inera också så att ni är med på det senaste vad gäller de delarna. Och om det finns någon i den här församlingen som har fått det att funka, ta gärna och räck upp handen, för att jag tror att det är några stycken som är på väg in dit som kommer att behöva vägledning och tips och råd på vägen. Eller om det är någon som har kommit fram till att nej, det här funkar fast det kan inte, så är det bra att den kommunikationen också går ut. För att nu sitter väldigt många och funderar på vad är det som funkar och vad är det som inte funkar. Jag har sett att det funkar med BankID, med Freja eID och med Freja organisations-ID. Däremot har jag inte sett ännu någon som har fått det funka med SIS. Det som är bra att känna till också, det är att det är fler som är på väg. Det är många som håller på och ansöker om just att bli godkända av DIGG. Så att det kan vara bra att hålla ögonen öppna när det gäller sånt. Det som också pratas om mer och mer, det är det här med digital inkludering, och det är därför BankID brukar vara något som en del säger att ja, vi tvekar, eller vi har medarbetare som inte gärna vill avslöja vilket personnummer de har när de jobbar hos oss. Och där finns det saker runt digital inkludering som kan vara viktiga att ta hänsyn till om ni nu står inför att välja en resa framför. Vilket stöd för digital inkludering finns? Så digital inkludering kan vara till exempel att man saknar ett personnummer. Det kan vara att man har ett skyddat personnummer eller på andra sätt inte vill använda det i tjänsten. Och ni som arbetsgivare behöver ju ta ställning till det och hur ni ska erbjuda de sakerna, för att det är fler och fler som kräver det eller förväntar sig att det finns stöd för det i de organisationer som tar anställning i. Programvara som du behöver komplettera med. Vad har du att välja mellan? Jag väntar med UID, utan jag börjar nerifrån. Det finns programvaror som man kan komplettera sin Google och Microsoft-miljö med, som kallas för en proxy. Den proxy-programvara som jag själv har jobbat med en hel del kommer från Svensk Identitet. Men jag vet att även andra håller på att jobba fram olika proxylösningar. Proxylösningen innebär att man lägger den framför Google och Microsoft-lösningen och plockar upp signaler om e-legitimationsinloggning och annat och hanterar just de sakerna medan man har kvar sin befintliga miljö i övrigt. Och det kan ju vara ett mindre ingrepp i den tekniska miljön att lösa det på det sättet. Sedan finns det varianter ovanför där man tar och ersätter sin Google och Microsoft inloggningstjänst med en inköpt. Och där finns det en uppsjö av leverantörer idag att välja mellan. Och det är en ganska mättad marknad med flera olika alternativ. Och där kan man också tänka sig saker från Nexus eller från Phoenix ID eller från även Svensk Identitet eller Fortified ID. Och ni ser, det finns ganska många. Det som kan vara en utmaning med just GDPR och proxy, det är, tycker jag i alla fall, det saknas en tydlig branschorganisation. När det gäller många andra saker man behöver i skolan så kan man ju kolla på Swedish EdTech och deras EdTech-karta vad som finns. Men just GDPR och proxyprogramvaror finns inte med där så tydligt. Så där kan det vara svårt att få en marknadsöversikt. Därför kan det vara bra att gå via en ramavtalsleverantör och fråga dem. Jag behöver det här och det här. Vad finns det för någonting? EdUID, om vi tar det ändå sist, det är ju en lösning som kommer om det inte finns något annat sätt att lösa det på. Eller så, vi ska tänka på EdUID. Det är osäkert på hur länge den kommer att erbjudas till att börja med. Så att risken om man hoppar på det svåret är att man investerar i någonting som sedan kommer att avvecklas. Så att man behöver ta ställning till om man verkligen vill gå den resan med min rekommendation. Och samtidigt att den tycks kräva väldigt mycket handpåläggning, manuella steg och rätt mycket som läggs på de enskilda lärarna. Vi kommer att lära oss mer om EdUID när den lanseras. Men om ni går i de tankarna så skulle jag nog rekommendera er att tänka om en eller två gånger, för att
Som jag började, det här är ju en del i en längre digitaliseringsresa. EdgeID funkar bara för det egentligen. Om ni har tänkt att ni behöver fullgott stöd för inloggning i en digital miljö, då är de två nedre alternativen som är aktuella för er.